jag har ju nyss skrivit till Hilmers bok. Vi ska skriva vad vi gjort under passet. Och det jag skrev idag, då skrev jag så här, det är tisdag. Idag har jag och Hilmer tagit en tur patogen. Han var jättesnäll men pigg. Vi red en snabbis för det började regna rätt rejält under ridpasset. Hilmer var som sagt jätteduktig och lydig, såklart. Lyssnade på alla hjälperna. Punkt. Han var väldigt framåt i traven och det var väldigt bra tycker jag. Lisa. Hilmer söt och snäll, världens sötaste. Så har jag skrivit söndag, så ska vi det här. Det där. Och det där. Det är en så här ABC. Hilmer är helt enkelt bäst.